Det är stort firande i Kurdistan just nu inför en historisk folkomröstning som ska hållas den 25 september. Vad tycker du om det? Nej, jag tycker att kurderna har rätt att ha sin folkomröstning. Det är väldigt intressant att se. Jag känner väldigt mycket sympati för den här folkomröstningen. Jag kan inte förstå att man skulle förneka befolkningen i Kurd att uttrycka sin politiska vilja. Jag tycker att det är väldigt legitimt. Jag tycker att det är demokratiskt att göra på det sättet. Sen är det ju så att KRG är redan delvis ett självstyrande område. Det fungerar delvis som en nation redan. Kanske den mest välordnade delen av Irak på många sätt. Även om vi också har framfört kritik ibland mot korruption, bristande yttrandefrihet och annat också. Och det är sånt som vänner gör. Man säger till när man tycker att någonting går fel. Så att jag tycker inte att man kan ge andra rätten att stoppa den här processen. Man ska också veta att historien är att centralregeringen i Bagdad har förtryckt kurderna. Det är det som är historien. Andra centralregeringar förtrycker sina kurder. Det är diktaturen i Iran. Det är Erdogans Turkiet. Och det är ju Turkiet som förtrycker sina egna kurder allt mer våldsamt. Så att jag tycker att det är helt naturligt att kurderna i Irak genomför den här folkomröstningen. Man har rätt att genomföra den här folkomröstningen. Och att det då finns en längtan efter större frihet, det tycker jag är helt naturligt. Historien har väntat länge nog på kurdernas frihet. Hur ser du på en utveckling i frågan? Jag har stor respekt för att man nu måste invänta folkomröstningen när den hålls och det resultatet. Vi kommer att respektera resultatet oavsett vilket det är. Mitt intryck är att det finns ett starkt stöd för ökad självständighet i KRG. Vi får se om jag har rätt. Jag tror det. Och sen tror jag att vi kommer att se en process mot allt större självstyre. Men att det kommer att vara en process i flera steg. Det tror jag är naturligt. Men att man också då tänker in att i KRG så bor inte bara kurder. Där bor flera olika kristna minoriteter. Där bor jesidier. Där bor turkmener. Där bor många andra också. Och nu om kurderna blir majoritet så är det viktigt att de har en politik där man respekterar alla minoriteter. Deras religion, deras demokratiska rättigheter. Det kommer vi att sätta stor vikt vid. Det andra är att jag hoppas att kurderna i den här processen kan gå in i en politisk process av dialog. Där det inte blir nya väpnade konflikter, där man inte stänger gränser, utan där man kan ha en politisk ordnad process, steg för steg mot större självstyre. Och jag tror också att det är viktigt att se att det är ett känsligt läge i regionen. Och det är viktigt att Daesh krossas också. För det är vår tur.